Då ska jag beräkna och svara i enklaste form. Jag tar och skriver det här på ett gemensamt bråksträck. Men först så skriver jag om den här trean som tre stycken endelar multiplicerat med två femtedelar multiplicerat med en halv. När det gäller multiplikation och division behöver ju inte de här, faktor eller de här nämnerna vara lika stora. Så jag kan skriva då täljarnas faktorer multiplicerade med varandra, så tre gånger 2 gånger 1 och så sen det här 1 gånger 5 gånger 2 Sen ser jag om jag kan förenkla någonting Och då ser jag här har jag en faktor 2 och där en faktor 2 Så både det här talet och det talet går att dela med 2 Så 2 delat med 2 det går en gång Och 2 delat med 2 det går en gång där Så det här kan jag då skriva som 3 Multiplicerat med 1, multiplicerat med 1 och 1 gånger 5 gånger 1. Det här steget är oftast onödigt och det här brukar man aldrig skriva utan man går därifrån direkt hit bort. Men jag tänkte bara just i det här fallet i A uppgiften så tänkte jag göra det lite tydligare. Och 3 gånger 1 gånger 1 det är 3 och 1 gånger 5 gånger 1 det är 5. Så svaret är 3 femtedelar och det går inte att förenkla något ytterligare.